älskling. Hej, vad gör du? Jag var precis här. Du då? Nej, jag åker från jobbet nu. Okej. Ja, men då ses vi snart. Gör vi. Jag älskar dig. Yes. Älskar dig, va? Puss, hej. Puss, hej. Det är någonting i den här lägenheten och vi ska flytta nu. Vad har du gjort? Näsblod. Ja, jo, men... Jag vet inte, det är någonting i lägenheten. Det är någonting som är fel. Du måste tro mig. Men det finns inget, nej. Jo. Sluta. Det är lugnt. Men det där ser inte bra ut då. Varför har du inte stängt dörren för? Jag lovar, jag gjorde det. Du måste ha glömt. Älskling, älskling. Men du kan väl bara tro på mig när jag säger att det är något i lägenheten. Det är fan skitcreepy. Du vet om att jag inte tror på sånt här. Men jag gör, du måste lita på mig. Du var inte ens här, så vad vet du? Ja visst, jag var inte här. Nej. Det var jag inte. Ska du också ha, eller? Ja, visst. Varför inte? Jag säger ju att det är någonting i lägenheten! Jag säger ju att det är någonting här! Tror du mig nu? Ja, jag tror det. Nej, det är alltså, jag vet inte vad det här är. Alltså, vi drar härifrån. Det ska inte ens... Nej, jag håller med dig. Vi ska inte bo här. Ja, men jag tror vi verkligen behöver flytta. Vad fan händer?